Är det bättre nu? Okej, jag vet. Jag ser det. Mitt hår är orange. Det är inte blont och det är inte brunt, utan det är orange. Jag har försökt nu i över en vecka att färga mitt hår, eller inte färga utan tona mitt hår, brunt. Jag har ingen aning om var jag fick den idén ifrån, men jag ville bara prova att tona håret brunt. Ni ser ju det gick. Jag har alltså lagt i samma färg i 4 dagar, nej 5 dagar, och det har blivit orange. Vi får helt enkelt stå ut med att jag kommer ha orange hår i den här videon och antagligen några kommande videos om det inte går bort efter typ några dagar. Toppen! Precis vad jag vill ha. Okej, så jag hänger en del på Pinterest. En hel del. Jag får inte kolla där, jag ska kolla där. Förlåt. Ni får gärna följa mig om ni inte redan gör det där. Jag heter... det här, jag vet inte. Ja, hur som helst, när jag var inne där igår så hittade jag en väldigt, väldigt intressant artikel som jag bara var tvungen att klicka mig in på. How to wake up at 5 a.m. and not feel tired. Ni vet, jag är en morgonperson. Älskar tidiga morgnar. Har alltid gjort det. Har gått upp klockan 6 nästan varje dag, till och med på helger och lov. Hur skulle det då bli om jag gick upp klockan 5 varje morgon? I, vi säger, en vecka. För att hon i artikeln sa... Upp till bevis. Okej, en liten disclaimer innan videon börjar. Jag och Iris drog till ICA för att köpa hårfärg. För att jag var otroligt trött på den orangea färgen som jag hade. Och jag köpte därför en brun hårfärg. Och så här blev resultatet. Nu kanske ni undrar, vad händer? Du hade orange hår för några sekunder sedan och nu har du helt brunt hår. Jag färgade håret brunt. Nej, förut så tonade jag bara håret och då blev det orange, obviously, eftersom att färgen jag, eller tonade färgen, den var egentligen för sådana som hade lite mörkare hår och jag var ju blond, så att det var därför det blev orange. Men nu så har jag helt enkelt brunt hår och det känns väldigt bra. Och färgen var bra också, så att inget sponsrat, men den var jättebra. Så jag vill bara flika in det att om ni undrar varför jag har brunt hår nu i de kommande videorna nu, så är det då för att jag har färgat det. Nu börjar videon. Idag så har vi inga lektioner för att det är studiedag.
så... Jag ska bara ha utvecklingssamtal på skolan och annars ska jag bara vara hemma och plugga. Alltså jag är så himla trött just nu. Jag börjar bli lite mer van vid min hårfärg nu och tycker att jag passar i lite bättre än förut. Så det är ju... Det är bra. Jag gjorde mina naglar också idag för att jag hade jättetråkigt. Nu håller jag på att göra en engelska presentation. Och jag har även gjort mitt talmanus till min presentation. Så det är vad jag ska göra nu under några timmar. Och det är jättetidigt på morgonen. Klockan är 6. Det här är de uppgifterna vi har att göra de kommande veckorna. Det är inte så mycket som det ser ut, för vissa av de där grejerna har vi redan gjort. Men ändå. Så att det är bara att fortsätta plugga som jag ska göra nu. Så vi hörs senare. Bara själva tanken på att vara hemma i 2 månader. Alltså det är så himla tråkigt. Jag klarar inte att vara hemma i 2 månader. Utan att liksom... Ja men såklart man säkert får gå liksom som vi gör. På promenader och lite utomhus och så. Men att åka in till stan och shoppa och liknande. Det går ju bort. Och därför så hatar jag det här just nu. Och just det, jag är jättetrött. Som vanligt. Gick upp klockan 5. Och jag är jättetrött just nu. Och jag tror att det är för att jag la mig klockan typ 10 igår. När jag egentligen borde gått och lagt mig klockan 8 eftersom jag ska gå upp klockan 5. Men jag kollade på min serie så jag var tvungen att gå och lägga mig lite senare. Förlåt. Men idag ska jag försöka hålla tiden och gå och lägga mig tidigt eftersom vi har prov imorgon. Så vi får se hur det går. Nu har jag precis varit på utvecklingssamtal och det gick bra. Nu är jag på väg hem. Jag var tvungen att ta bussen hem. För att pappa behövde bilen. Nu ligger jag och kollar på min serie. Och samtidigt så har jag tagit mandlar och vatten. Och klockan är 8 så nu ska jag typ ligga här i kanske en timme. Och sen ska jag gå och lägga mig. Så det räcker. Vår första lektion börjar inte förrän om 4 timmar. Så jag ska plugga och äta frukost, tvätta mig. Åh gud. Alltså idag är jag trött. Alltså jag kan inte förstå hur det kan vara så ljust. Klockan är 5. Hur som helst, jag måste vara lite tyst för att mamma och pappa ligger och sover där uppe. Idag finns det seriöst inte någonting att äta. Alltså... Okej, stopp. Vänta lite nu här. Först säger jag så här. Jag måste vara lite tyst för att mamma och pappa ligger och sover där uppe. Och sen öppnar jag kylskåpet hur hårt som helst. Alltså... Vad håller jag på med? Kylen är liksom inte bra. Och brödet... Alltså, ja. Jag kommer nog antagligen äta den här. Mackor. 2 rostmackor.